Vi la just en lidsång på mitt skinn och ben, som igår kväll när vi avslutade den så lät det för taskigt. Något hade hänt och idag kom jag på att det var jag som sjöng falskt. Ja, massa grejer, men jag var inte i rätt ton. Så idag la vi om det, det låter jättefint. Och nu...